57. 57. 57. Kod liječnika. Hos läkaren. Hos läkaren. Naručen sam kod liječnika. Jag har en läkartid. Jag har en läkartid. Naručen sam kod liječnika u 10 sati. Jag har en läkartid klockan 10. Jag har en läkartid klockan 10. Kako je vaše ime? Hur var namnet? Hur var namnet? Molim vas, pričekajte u čekaonici. Varsågod och ta plats i väntrummet. Varsågod och ta plats i väntrummet. Liječnik dolazi odmah. Doktorn kommer snart. Doktorn kommer snart. Gdje ste osigurani? Var är ni försäkrad? Var är ni försäkrad? Što mogu učiniti za vas? Vad kan jag göra för er? Vad kan jag göra för er? Imate li bolove? Har ni smärtor? Har ni smärtor? Gdje boli? Var gör det ont? Var gör det ont? Stalno me bole leđa. Jag har alltid ont i ryggen. Jag har alltid ont i ryggen. Često me boli glava. Jag har ofta huvudvärk. Jag har ofta huvudvärk. Ponekad me boli trbuh. Jag har ont i magen ibland. Jag har ont i magen ibland. Razodjenite, molim vas, gornji dio tijela. Ta av er på överkroppen, tack. Ta av er på överkroppen, tack. Lezite, molim vas, na ležaljku. Var snäll och lägg er på britsen. Var snäll och lägg er på britsen. Krvni tlak je u redu. Blodtrycket är normalt. Blodtrycket är normalt. Dat ću vam injekciju. Jag ger er en spruta. Jag ger er en spruta. Dat ću vam tablete. Jag ger er tabletter. Jag ger er tabletter. Dat ću vam recept za ljekarnu. Jag ger er ett recept för apoteket. Jag ger er ett recept för apoteket.